Vilket svarsalternativ motsvarar det här uttrycket då? X i kvadrat gånger X gånger X upphöjt till 4. Det här kan man använda potenslagarna. För det här blir då X upphöjt till. Och det här xet, det kan jag tänka mig är X upphöjt till 1. Så det är det 4. 4 plus 2 det är 6 plus 1 det är 7. Så svarsalternativet B.